Depict the best character in the game. Du såg ju bara hur jag carryade precis med Teemo. Jag ska vänta snys. Ska han hämta snus? Han har inte valt än, ju. Hallå? Är han hallå? Är han skön, eller? Hallå? Är han skön, eller? Alltså, är han stöd, eller? Alltså, vad fan? Den där idioten, bror. Alltså, bror, den där idioten. Jag får inte gå in, tror jag. Jag kan köra utan. Ja, men du har ingen nyckel. Here you have your money. Men jag gav ju den till dig. Ja, precis. Då har ju inte du en nyckel. Nej, men du kan ge den till mig. Nej. Björn. Björn. Vad? Får man hämta bilen, eller? Jag har sagt att du får köra ut bilen. Du höjer inte rösten och petar fan ut ögat på dig. Varför är du så jävla uppkäftig, Carl Mikael? Är du dum i huvud? Sorg. Oj, fan, det är Björn! Nej! Oj! Förlåt, Björn. Stick härifrån om du ska slå. Bror. Eller hur? Den, ja. Nu den agerar som en sån en bobblehead, du vet, som man sätter i bilen och som man slår på och så bara vinglar den fram och tillbaka. Nej, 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 nej. Jag svär. Jag måste dra upp min mage för att se den och sånt. Jo, men jag är inte en tjock. Så han vi frågade han, vi bara, bror, men ärligt, kan du inte berätta hur stor den är? Alltså, bror, den är inte så stor, walla, alltså runt 20. Alltså, för Vulcan Vianus, så jag ser dem i omklädningsrummet, de har 27, och så jag ligger bara 24. Ja. 24 har jag aldrig. Alltså, walla, på en dålig dag, den är 20, walla. Fan, jag drömmer om 20, bror, jag har en halv iPhone. iPhone? Ja. Ja, Nokia. Va, du, Sony Walkman. Först och främst fakturan. Alltså, vännen, och sen ska lugn. Man bete sig som folk. Vännen, lugn. Han har nyss inne här, den jävla idioten, och sa att han skulle dra runt, vad heter det, Lilly i håret och stoppa upp OCR-numret i fittan och allt vad det var. Vem har sa det? Vem sa det? Ja, det kanske kan ha varit jag. Ja, det är bara först och främst betala, sen försvinner det ifrån och inte visa det på minst en vecka. Vi löser det, vet du. Ta och lugna ner det. Alltså, cry me a river. Alltså, nu ska jag upp och prata med dig. Nej, Perra! Häng med! Vänta, ta det lugnt! Kör, eller? Hej! Gå ner, Perra. Hej! Hallå? Hallå? Hej! Är det fröken Tuttknoll? Hej! Vad fan? Det var så bra, brorsan! Vadå? Det var så bra, jag bara skrattade så fan! Förlåt, läget, hej. Ja, jo. Jo, men vad fan är det här för två lördag? Vi står ju och pratar, jävla Marlboro Gold. Vi står ju här och pratar, bara lugnt. Med käften på dig nu. Ja, 8 kilo dagsvax i håret, mitt beta, jävla fitt. Men... Jag gör så att jag ber henne kontakta er när hon kläver det känns. Ser ut som någon har snittat en mozzarella på ditt huvud. Ser du det, brorsan? Oh, jag gör ju det. Ja. Subbar det som heter flänsosten. Nej. Och han så bara... Mm, flänsosten, welcome! Och så sa han, oh, Hansha, have you tried the flens pasta sometime? He was, och han bara, no, I've never tried that before actually, is it good? Nej, han visste inte. Och jag bara, I can give you flens when you come here. Och Hansha bara, yeah, I would love to drink one. Och så fattade han inte att alla skrattade så, så han googlade flens och så bara, nej. Nej. God middag, alltså. Jag vill inte testa någon flänspast. Alltså. Har du sett den TikToken, brorsan, när de ska klippa någon och så... Is it okay if I touch you? Nej. Har du inte sett den? Nej, det har jag inte.
Och så säger hon, what are your pronouns? Och så säger hon, ja, alltså vi ska inte bara gå för grovt djupt in i träsket, men... Och så säger hon, ja, my pronouns is their day, what's yours? Och så säger hon, him, her, eller vad fan det är. Och så hon ska klippa henne, så säger hon, can I get your consent to touch you? Vad fan gör annars hos en frisör, ditt jävla fittunge? Vad fan gör annars där? Oj, hej du, ASMR. Är det din bild det här? Ja, det är min bild. Om man provsitta i den, Frank. Ja, det får du. Hej Hågner. Hej hej. Kan du ta en bild på mig igen? Är du? Ja, jag tar en bild. På riktigt. Njoink! Sån här skulle du ha. Ja, vad kostar en sån här då? Vad kostar sån här racket? 79 000. Ja, det där var dyrt. Ja, det är jävligt dyrt. Jag har 1,5 på kontot. Nej, men. Där är det snurr som in. Vad sa du? Det hördes när du kom in. Men det är inte jag som har kört, faktiskt. Vad hade jag min? Men, alltså, men vad fan gör du i min bil? Du är ju inte bilen. Men får jag inte provsitta i den? Nej, du kan ju fråga först. Får jag provsitta i den? För jag är bilen. Nej. Alltså, nej, det får du inte. Alltså brorsan, du dödar mig. Ja, vi drar nu kanske. Ja, Mikael. Ja. Jag är tillbaka nu. Förlåt, jag ber om ursäkt för hans beteende. Det är okej. Ja, det är svårt att hålla fingrarna i styr ibland bara. Hallå! Ja, ska jag vara helt ärlig så vet jag inte hur. Dyrksättet håller i hans facket. Vadå för jävla dyrksättet? Mm. Hit med det. På en gång. Jag vet inte vi måste dra nu. Hågner! Hågner! Snälla. Han snog ett dyrksätt från bilen. Carl Mikael, du får mitt baseballträ om jag får dyrksättet. Okej. Tack. Trevligt att göra business. Jag vägrar kasta sopor hos Micke. Alltså jag vägrar. Ja, det förstår jag. Det är inte så där jätteroligt. Ja. Du har fått diagnostiserat men inte Carl Mikael. Nej, du har inte det nedskrivet. Du fejkar brorsan, du fejkar. Ska gå och avliva hela jävla sjukvårdspersonalen. Vänta. Vi håller på att lösa det här. Jag har lasersvärd på ryggen. Carl Mikael, du går in och lägger dig direkt i sängen. Du förstår att du ska ligga i koma enligt din journal. Vadå, du får gå in och lägga dig nu direkt, kom här. Ja, här. Men du får ge över pengarna, begriper du väl? Ja, det kan jag också göra. Ja. Så, nu drar vi. Njoink! Alltså, jag lovar dig. Nu kör vi. Okej, jag kommer skjuta dig alltså. Nu drar vi. Bra brorsan. Ja, det var inte bra. Hon hade två kriminella människor med sig där också. Jag har köpt en bil nu som jag jättegärna vill komma hit och arbeta lite på med dig, Bosse. Du, jag tar fram bergar nu så kommer jag skicka din jävla biljävel i havet. Oj. Nej, fast det kan du inte göra, Rubjörn. Du, jag kör ut den härifrån om jag vill. Han har ingen kör ut den kan vi gör så här, vi kan komma fram till. Var flyttar han bilen någonstans nu då? Jag ska ju åka nu. Oj. Oj, nu drar han verkligen iväg med bilen. Det där blir ju olagligt. Oj. Du kan hämta bilen i gränden så ska jag samtala med. Så kan jag ringa 5 eller 6000 men. Hej Bosse. Bosse, får du styla bilen eller? Vi har precis Nu är alla tysta. Inte ett ord förrän jag är klar. Jag ska tänker säga så här. Någonting? Ja men det är alltså en säga gång något nu. Men ja, ska ni ha hjälp eller inte? Ja men. Håll käften då tills jag har pratat klart. Ja. Vi kommer att hjälpa er. Det var inte meningen. Men ni ska betala det vi ska göra innan ni får någonting gjort. Okej. Ja, okej. Ja, fair deal. Ja, det. Och nu är det nog mer tjafs efter det här. Då är det färdigt för gott. Då kan ni... Men så här, jag får bara säga en sak. Halvslag alltså, på det, Bosse. Alltså, vi har inte varit här på typ... Vi har inte varit här på 4 dagar och så kom vi in idag, men då var alltså vi tänkte att saker och ting skulle lugna sig, men det var fortfarande sura. Minne. Nu arresterar jag dig, Björn. Brott mot dum i huvudlagen. Du,
Vad sa du? Gå i... Kliv ur den där nu! Ska vi parkera den någonstans, brorsan? Kliv ur den nu! Ska den stå inne på firman? Kliv ur, säger jag! Jag ställer tillbaka den där den var, tror jag. Nej, du kliver ur den nu! Vart stod den någonstans, brorsan? Där, här borta, åt vänster, här. Här, kanske. Kliv ur bilen! Ska jag parkera den eller ska jag ställa den när den stod, Bosse? Ställ den där och gå ur bilen. På parkering. Nej, här! Alltså, ska ni ha era jävla bil fixad, då lyssnar du, annars är det färdigt. Ja, men jag förstår bara inte vart du vill jag ska ställa den någonstans. Kliv ur bilen! Kliv ur bilen, brorsan. Ja, jag ställer den på parkering. Kliv ur bilen! Är du dum i huvudet, eller? Ja, jag vet bara inte. Jag vill inte blockera någon som åker in. Jag ställer den här ute då, på parkering. Eller... Oj! Varför slängde du ut mig så, Bosse? Ja, men du lyssnar ju för fan inte! Ja, men jag förstod inte om du ville att jag skulle ställa den. Kan du inte anmäla för dig? Oj, sorry. Aj. Sorry. Aj. Aj, gick det bra? Aj. Ja, det gick bra. Ja. Gick det bra? Men, förlåt. Förlåt. Stopp. Var ska de någonstans? Snart kommer det slända och syra i. I fan i mig. Bra där, Linus. Bra. Bra, Linkan. Dra fängsel på henne. Varför då? Nej, för i helvete här. Ja, för att du glider runt med baseball bats och håller på att nita på folk här. Jaha, vem har jag slagit med? Mig. Ja, det skulle du tala om för mig. Nej, men snälla, det har du fan inte gjort. Jo, det har du visst. Du har stoppat ner i ryggsäcken. Kommer vittna för att man alla vill bara slicka ner sig röv och stå här. Jag tar hand om henne. Har du till att laga en bil? Hur fan... Varför har du ett baseballträ på en allmän plats? Men varför öppnar du din lilla jävla trut? Kom igen, grabbar. Backa lite, ni snälla grabbar. Jag kan inte släppa den. Alltså, du behöver lugna dig, helt ärligt. Men jag kan inte släppa den. Kan du vara? Nej, det är klart inte. Du ska dra. Backa lite, ni snälla. Dra henne till stationen, alltså kriminella as. Men jag kan inte släppa. Alltså, Melina! Melina. Men nu måste jag besvara det här. Nej! Nej! Lägg av. Stopp. Oj. Oj, nu kommer boyfriend. Will you be my boyfriend? Ge fan i mig, Björn. Lugna dig. Melina, alltså Melina. Ser du vad som händer, Bosse? Ja, det känns ju lugna ner dig. Jag klappar till dig. Nu är det mitt fel! Jag kommer klappa till dig. Hur kan du säga att det här är mitt fel, Bosse? Va? Hur kan du säga att det här är mitt fel? Mm, nu haltar jag också. Bosse! Ja, såg du han hoppa på mig på slagning? Ja, Bosse säger det är mitt fel. Jag var inte ens delaktig, så får jag skit. Nej, det är klart att de kommer fitta, slika fitta bara! Nej, men det är inte det jag frågar. Lugn är du snäll. Såg ni Melina och Carl Michael bara en diskussion? Där ute, ja. Nej, han sprang efter. Han är där. Och ni hade, alltså ni såg dem under hela tiden? Ja. Så ni hade sett om hon hade slagit eller inte? Nej, de ljuger för vi stod runt hörnet. Alltså, nej, fan vad du ljuger, Melissa! Alltså, Melissa... Sluta, du ljuger ju! Bro, jag klagar inte på dig när du är support, bro. Nej, för att jag positionerar mig inte som en hemorrhoid. Okej. Okay. Kolla nu, nu går han fram. Ja. Q, är någonting? Förstår du? Q, är någonting? Jag har gjort allt. På vad? På vad har du lagt alltså, det? Du är så jävla dålig, mammas död. Alltså, gå och spela CS. Du är så jävla dålig på, alltså... Åt helvete, nu blir jag divad också. En idé ändå, alltså det låter smart. Ja. Mm. Önskar jag lycka till, men jag säljer tyvärr inte mitt, det är för kärt. Nej. Det... Ja. Dante, kom till sjukhuset. Var inte så jävla arg. Ja.
Men ni får lycka till med affärsidén. Ja. Du med vit fiskat, skulle vi kunna få tala med dig lite? Okej. Jag får bara hemsidan, grabbar. Nu shorta här. Det har vi inte, för vi har Emilio på sjukhuset och Jonas inne i uppfackat. Såg du då tvätt hoppa ner i ryggen? Såg du? Säg det, säg fuck shorta. Mm. Han ställde fram och får nyckeln och så då gick han och ställde sig. Samma brorsan. Här är you have your money. Ja, där låter mig backa ut bilen lite så vi inte smäller upp. Vad håller du på med? Bara inspektera bilen. Mm. Vet grabbarna om att inspektera bilen? Vad sa du för något? Vet grabbarna där borta om att du håller på att inspektera in bilen? Ja. Ja, är du säker på det? Ja. Mm. Bara undra vad det är för typ av motor och sånt. Det ska gå och fråga. Mm. Ja, då är det stilla oss och inspektera bilen, eller? Va? Då är det stilla oss och inspektera bilen, ja. Eller? Ja. Kilto. Mm. Vad får du i timmen för att köra sopbil? Hallå? Hallå? Ta bollracket på. Jag startar bilen. Vart är det? Vart är det? Det är låst. Nej. Stoppa landsverket. Jag tog allt. Vill du bara skaffa sig eller? Kör inte sidan. Stoppa landsverket. Jag har gjort det. Så jag började avverkliga ur bilen. Jag såg vad ni gjorde. Vad då för något, vännen? Du snurrade baseballträd från hans bil. Kliv ur bilen. Vad då för baseballträd? Vad pratar du om, vännen? Jag såg dig ta den. Kliv ur bilen. Va? Pratar du om, vännen? Jag har ingen aning vad han... Nej. Kliv ur bilen. Alltså va? Vad pratar du om? Båda två. Ja, alltså gud, herregud. Jag ställer mig att räcka där borta. Ja, jag kommer kontrollera i bilen. Är det någonting mer du har tagit från bilen som du inte nej, ska ha tagit? Nej, ingenting, vännen. Ingenting. Taget. Oj. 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 Ja, vi får sitta i samma cell för vi är bröder och vi behöver ha varandras närhet. Alltså, det är fett. Hej, John. Åh, där är han ju, den lilla fittan. Hej, din fitta. Kolla, han är här. Vad har hänt med er nu då? Kom nu, Carl Mika. Carl Mika. Kom hit med den jävla fitta. Ja, du kom hit med den jävla fitta. Du har tappat tvålen, den jävla fitta. Kalle! Har du tappat tvålen eller? Vänta här nu, nej backa! Ja, backa undan, backa! Backa Rogge! Nej, ut ur cellen! Aha, oj, inte samma. Inte du Carl Mikael? Aha, vem då? Carl Mikael ska in. Kom här bara. Ja, fast det var inte på grund av er. Nej, det var det inte alls det. Sätt, och där är hon också. Alltså du kommer tappa tvålen, bara så att du vet. Bär han in här! Ronderingsschema. Jag har kvar... Jag har kvar på min mail det ronderingsschema. Alltså kan du skicka oss härifrån? Alltså jag pallar inte med de där jävla fucking nuttarna längre. Alltså. Nej men jag löser. Oj, är det jobbigt vännen? Blir du lite nutt? Sur? Nå. Nutt? Blir du lite nutt, sur nutt, nu vännen? Går nutt? Ja, stammar du lite också. Marcello. Laggar du lite, det jävla fitta. Varför laggar du? Ja. Ursäkta? Nacka dem, ringa f***or eller? Ge fan i min bil, fan fattar du? Vad fan rycker du bilen för? Slå inte mig igen, fan. Ja, ge fan och rycker i bilen. Fan, köra huvudet i röven på dig. Ge fan och rycker i bilen, alltså. Låt mig vara. Fan och slå mig då, ni jävla nolla. Men... Glenn! Glenn! Ah, hallå? Glenn, sluta. Sluta, Glenn. Ge fan i brorsan. Jaha, ja. Nej, men slå inte mig. Jag kommer nyss ut från er. Jag vill inte. Jag skiter i det, var fan du kommer ifrån? Kan du låsa upp bilen? Vad för psyket eller vad fan, du har ingen aning. Glenn! Aj! Lås upp bilen, alltså. Är du störd i hela huvudet? Alltså, ser du? Kör på han, döda han, bara avrätta han, helt ärligt. Glenn! Äh? Glenn. Sluta, spänn dig för den här bruden, jävla nolla. Nej!
Kör över han och så ge mig ratten, nu är jag trött på att få stryk. Slog du inte tillbaka? Kolla, han springer efter som ett jävla dammbarn. Tack för att du hjälper oss, vännen. Du är en klippa i samhället. Mm. Tyckte du det när du punkade däcken på min ambulans? Vad har du gjort nu, brorsan? Det var när du inte var här i stan. Jag var på mina egna äventyr. Mm. Ja, förlåt. Vi ska bara flytta. Hej, är det Tabita? Mm. Jag får ryck nu, brorsan. Suk! Förlåt. Sluta. Nej, jag fick ju sluta, du kan inte hålla på så. Ja, förlåt. Glenn, vad sysslar du? Käfta på dig, jävla fitta. Ah, sluta! Du, Glenn. Låt han vara. Jag var trött på dig. Vad syns du? Du jobbar inom vården. Kan du stoppa honom? Stoppa honom, jag kommer tuffa av. Sluta! Sluta! Glenn, tagga ner här, Glenn. Sluta! Kan du sluta? Glenn, tagga ner här. Sluta! Sluta! Fattar du det? Backa av, jag försvarar mig själv nu! Jaha! Nej! Han slår mig! Så har vi lugnt här, Glenn. Jag har inte gjort någonting. Nej, men stanna här nu. Så du är misstänkt för misshandel och det här med gripen, Glenn. Han slår ju mig! Alltså du kan fråga alla jag har gjort! Ja! För helvete, Glenn! Jag har inte sagt det heller, eller hur? Låt mig vara! Ryck på axlarna lite. Det kommer bli bra, brorsan. Det kommer ordna sig. Vi var den walker. Han bara löpte amok och bara började puckla på oss. Grabbar, ni har blivit portade från sjukan. Nej! Jo, jag behöver avlägsna från platsen här, kom. Lägg av! Vad fan? Alltså... Ni kan vänta lite, grabbar. Vi ska prata lite mer. Alltså hur? Alltså, vi har lite... Ja, ni ska snacka med honom. Vi nekade vård. Pratade du med Blom? Vi ser fel på Bennis. Han sätter handfängsel på och klubbar ner det med batongen. Ja, men det är så det ska vara. Det ska vara hårda tag. Det kommer... Åh, oh, det ligger någon död. Resten. Ah! Oj! Alltså, vad sysslar du med? Ove! Vad sysslar du med? Ove! Vad sysslar du med? Alltså, vad sysslar du med? Ove! Ja, men jag såg han ju inte. Han ligger ju mitt i vägen. Ja, okej, tack, jättebra. Ja, vi är riktigt läkare på det. Ja, jag tog en kofångare i huvudet på honom, så nu svarar han inte. Nu kryddar du väl lite. Jag är ute på larm just nu, jag ringer upp dig om någon körde minut. Av. Vad körde ni på honom när ni kom och in här? Nej, också? Det gjorde vi ju inte, fattar vi. Nej, jag bara frågar. Jag kommer kyssa din kala gässa. Nej, tack. Jag tar och börjar titta rent och behag. Ja, men låt dem gossa. Ja, det säger fyra gånger. Men vet du inte, Carl, vet du inte vad en Carl gässa är? Carl, den är slät. Men Janne, vad är gässa? Alltså, ska det blir nog helkroppsgips, tror jag. Va? Don't forget to subscribe. Don't forget.